Sara, du är anestesi- och intensivvårdssjuksköterska och databasansvarig på Anop IVA Region Västerbotten. Och doktorand vid institutionen för omvårdnad på Umeå universitet. Och Ellen, du är chefsläkare, överläkare på Karolinska universitetssjukhuset. Ja. Japp. Louise, projektledare FoU på Region Halland. Ja. Och Max, du är överläkare och docent på ortopedkliniken och verksamhetschef på Clinical AI Research Care Lab vid Danderyds sjukhus. Välkomna hit allihop. Det som jag slogs av igår när vi satt och pratade om den här övergripande rubriken om resursoptimering i sjukvården är att när man går från en sån bred rubrik och börjar tratta ner och bryta upp vad kan det här handla om så blir det uppenbart att det är väldigt många olika saker som man kan facka in under det här rubrikordet resursoptimering i vården. Vi hörde om planering av patientflöden, fallprevention och prediktion av förväntade vårdtider. Och det som jag också slogs av att de projekten som stod här uppe igår och presenterade började ganska ofta med att beskriva varför svensk sjukvård behöver ägna sig åt det här genom att måla upp en problembild på olika sätt. Jag tänkte att vi skulle ändå börja där för att ni som lyssnar här ska vara med lite grann på var ni kommer ifrån. Så kort, var och en av er, om du vill börja med dig Sara. Varför behöver svensk sjukvård artificiell intelligens? Ja, men vi tycker att det är ganska uppenbart att vi behöver hitta mycket smartare sätt att jobba på. Alla vet att sjukvården går på knäna. Vi saknar både personal och sängplatser och så vidare. Och det kommer inte att trilla ner nya resurser från himlen. Utan vi måste ta till andra medel. Vi måste göra någonting annorlunda. Så är det bara. Och det här tekniken kommer ju med stormsteg och vi ser stora möjligheter med det. Så det är vår drivkraft till att jobba med de här bitarna i sjukvården. Mm. Ellen, vad tänker du? Jag kan bara hålla med dig. Jag kan bara från vårt perspektiv i Stockholm så har vi ju haft ett år som har varit oerhört hög belastning. Vi jobbar ju med kollegorna här från alla sjukhus i Stockholm med en enorm vårdtyngd, enorm vårdpress. Här gäller det att hitta nya vägar. Det finns ju inte så mycket mer pengar att hämta. Man kan inte bara öka vårdplatserna utan vi måste hitta, precis som du säger, vi måste hitta nya initiativ. Och jag tror att en av mina punkter är med att fångar man upp det här i vården, alltså behoven skapas ifrån vårdgolvet och ifrån verksamheterna. Så att vi har mycket att göra. Jag tror att det här är vi har ett läge nu som inte kommer att vända. Med hög belastning, utan vi måste hitta nya vägar. Mm. Louise, du har redan mycket kvar. Precis. Nej, men förutom det ni har sagt med resurser och brist på det så har vi också en annan demografi framför oss med mer multisjuka och kroniska sjukdomar och det blir mer och mer komplext i vården av dem. I Region Halland så pratar vi ju hellre om informationsdriven vården än AI-vården, för det är mänsklig intelligens i vissa fall också. Men den röda tråden när det gäller informationsdriven vård är hanteringen av data. Och vi brukar också prata om att det här gör vi för tre olika orsaker. Dels för att patienterna ska få bästa möjliga vård, för att vi ska veta så mycket som möjligt om dem. Men också i patientmötet för klinikerna att kunna lätta de administrativa bördorna och få mer patientkontakt. Men kanske framför allt just nu på systemnivå att organisationen bättre ska få koll på sin data och kunna resursfördela på lämpligare sätt. Så ser vi det hos oss. Max? Jag har inte så mycket att tillägga. Har du ingenting att tillägga? Allt är redan sagt. Vad ska jag säga som de inte sagt? Nej, jag tyckte det var välformulerat. Ja, men vad bra. Hur bra är Sverige på det här då? Den svenska sjukvården? Någon som vill börja där? Max, då får du svara först den här gången så hamnar du inte i den sitsen den här gången att alla andra har redan sagt. Alltså, min känsla är att vi är extremt bra. Alltså, vi har optimerat. Vi har ju gått från 6 vårdplatser till 2 vårdplatser och effektiviserar hela tiden. På ortopeden så har vi ju gått från att operera 1-2 höfter per dag till 3-4 i den offentliga sektorn, inte bara den privata. Så jag tror vi tar till oss ny teknik extremt bra, men vi behöver se nyttan. Nu när taligenkänning verkar funka så hela sjukhuset på Danderyd vill ju omedelbart starta för att vi ser att det här frigör resurser. Mm.
Så jag är inte så värst oroad för att vi är sena på bollen. Okej. Ändå så slås jag ut av att många av de projekten som visades här igår är piloter, proof of concept, men inte driftsatta än så länge. Fast vi har ju driftsatt en hel del annat. Absolut. Men vi sitter ändå här och pratar om... Håller ni med, ni andra, Max, om att vi är väldigt duktiga på det här? Men svensk sjukvård är ju superduktig och fantastisk och precis som du säger, ta till sig ny teknik. Svårigheten här är att det är svårt med tillgången på data, skulle jag vilja säga. Det är där skon klämmer. Kanske inte viljan eller förmågan hos kliniker och sjukhusen, men det är supertrassligt med datahanteringen och lagrummen som vi måste förhålla oss till och delning av data. Och vi är digitaliserade tidigt i Sverige och det har liksom lett till att vi valde ju uppenbarligen lite olika system i våra 21 olika regioner, och nu visar ju det sig att det var kanske inte så bra. Så vi har IT-system som vi måste liksom förhålla oss till som inte är anpassade för det vi vill göra nu. De IT-systemen byggdes ju för att hålla data, för att vara säkra patientsekretessen och hålla data. Och nu vill vi göra precis tvärtom. Jag håller inte riktigt med, Mark. Jag är kanske lite mer nihilistisk i min inställning. Jag tycker att sjukvården, vi är duktiga. Vi är duktiga. Vi har blivit effektivare och vi gör mer på... Men efter att ha jobbat i sjukvården nu i 30-40 år snart, så skulle vi kunna komma längre. Jag tycker ett av problemen är att jag tycker sjukvården är väldigt konservativ. Vi har lite svårt att ta de stora stegen, att greppa tag i ny utveckling. Men det finns mycket initiativ som kommer. Bara det här visar ju att det finns så många bra initiativ och projekt. Men fasen, jag känner att vi har inte sjukvården med oss. Alltså sjukhusens förankring i alla projekt. Och sen är vi dessutom politiskt styrda om man jämför med USA och många andra länder där det finns en annan förankring. Liksom, industrin har en naturligare del in i sjukvården. Nej, men jag håller helt med. I Sverige i stort tror jag är ganska, precis som Max sa, vi är långt framme. Det finns mycket idéer, initiativ, vi har möjlighet, vi har teknik. Men det finns också en rädsla, tror jag, hos styrning, ledare, politiker. Där man både, det är okunskap, man vet inte hur ska vi hantera det här. Vad säger lagen? Det är lite otydligt. Och man förstår heller inte riktigt vad som krävs. Det kommer goda initiativ underifrån, från vården. Man ser bekymmer, man har behov som behöver lösas. Man kanske också kommer med kreativa lösningar. Och det sätts igång initiativ, men de kanske aldrig riktigt får komma i mål av olika anledningar. Då resurser rycks tillbaka för att nej, men vi ska inte hålla på med det där. Nu ska vi ju stå och operera, eller nu ska vi göra det här. Man förstår inte att det behöver vara liksom en samverkan. Så det blir en tröghet i att få det att hända så snabbt som jag tror att det borde kunna hända lite snabbare. Men kan du utveckla det, Sara? Var uppstår den här trögheten? Och saknas det liksom tydliga visioner, styrning? Vad är det som behöver till? Jag tror att på de lite högre nivåerna av beslutsfattare, där saknas det tydliga, konkreta visioner. Jag kan bara ta Region Västerbotten som ett exempel där man har varit väldigt tidigt ute att man vill digitalisera. Man har sagt uttryckligen att man ska digitalisera inte bara liksom den nära patientvården utan digitalisera väldigt mycket för att få bort administrativa, manuella uppgifter, effektivisera på många plan helt enkelt. Och man säger det i ord, men när det sen kommer initiativ, och bara, ja, men då gör vi det här, vi har den här datan, vi har de här möjligheterna, men vi behöver de här resurserna, och man sätts igång. Och sen så blir man förvånad över att jaha, gick det inte att göra det här på 2 månader? Ja, men nu lägger vi ner det här projektet. Det finns ingen mer tid i det här. Nu ska vi göra någonting annat. Mm. Så att det blir som hinder hela tiden från att få den här utvecklingsflowet som jag tror många som jobbar i projekt. Man känner att man startar och man får nya insikter som leder till nytt som behöver lösas. Men jag upplever att det bromsas lite uppifrån. Att man förstår inte processen för att vi ska komma framåt. Nej. Louise? Jag vill bara lägga till att hälso- och sjukvårdens primära uppgift är ju att vårda patienter och då blir allt det här sekundärt lite grann när man vill komma med någon ny idé till en förvaltning eller så. Men det jag skulle vilja sagt är att vi måste ju samarbeta närmare med industrin
Och det är inte helt givet. Man är väldigt rädd för att göra det. Man vet inte riktigt vilka konsekvenser det har. Och det är supertrassligt med olika liksom, upphandlingar och avtal. Och, där önskar jag att det hade funnits någon form av, liksom, jag vet inte, någon styrande nationell process för att underlätta lite det här samarbetet. Ja. Jag tycker att det fattas. Jag tror vi kommer komma in på den här nationella processen och styrningen sen. Men jag har en fundering. Jag stod i måndags på internetdagarna och modererade en annan panel som handlade om lite ungefär samma saker som vi pratar om här, fast inte specifikt om sjukvårdssverige utan om organisationers förmåga att ta till sig artificiell intelligens och välja hur ska man göra det här. Och då hade jag en kvinna från Scania, Emma Lev Lundberg heter hon, som berättade att på Scania så skiljer de ganska mycket på vilken AI och vilka färdiga lösningar kan vi köpa in från leverantörer och vad ska vi utveckla själva. Och hon konstaterar ju att det finns jättestora effektiviseringsvinster på att ta off-the-shelf-lösningar. Hon pekade på, de har 57 000 anställda. Microsoft kommer med Copilot, det här stödet i hela Office-paketet som kommer kunna göra jättestor skillnad ut i hela deras organisation. Hur tänker sjukvårdsfärg, vad hör ni om det här? Liksom så här vilka färdiga lösningar som kan göra ganska stor skillnad ganska snabbt skulle kunna gå att få in för att få loss resurser både till vårdpersonal och tid med patienter men också för den här typen utav projekt. Max sträcker sig efter en mikrofon. Ja. Jag tror det finns enormt mycket bra lösningar ute. Man ska nog akta sig för att uppfinna hjulet här i Sverige. Vi måste vara ärliga och inse att vi har inte OpenAI:s resurser. Alltså det är bara, så är det. Mm. Vi har inte de pengarna här. Men vi kan göra mycket annat som är värdefullt för oss i vår verkstad. Kan du utveckla det? Vad, vi kan inte göra det OpenAI gör. Så vad ska vi göra istället, tänker du? Implementera praktisk AI i vardagen. För det är bara en verktygslåda de levererar. Mm. Men vi kan visa hur den verktygslådan ska användas. Där tror jag vi har en chans att göra skillnad. Och sen tror jag med den här fall... preventionen som vi hörde igår, de var ju fantastiska. En så enkel metod, underbart att använda AI, löser ett jättestort problem. Och jag tror, inköp håller jag verkligen med om. Och herregud vad krångligt det kan vara. Det finns ett träsk där och en farhåga och en tröghet. Där kan man lägga på. Men jag tror inte vi ska vara blyga och säga att vi inte kan... hela världen har ju en FOMO kring det här. Det måste man ju säga. Mm. Det finns ingen som inte har en FOMO kring AI idag. Därför tycker jag det är så intressant, som du säger, Louise, också, att skilj på informationsdriven vård och artificiell intelligens, där AI kommer vara en del av den informationsdrivna vården. Kan du utveckla det resonemanget? Okej. Nej, men vi brukar prata om att det finns liksom den här specifikt utvecklade AI som vi kan köpa in som en medicinteknisk produkt, bildigenkänning vid röntgen och sådär. Det är de lågt hängande frukterna. Det kan vi ganska enkelt få in och det är ganska lätt för en kliniker att förstå nyttan med det. Där vi är och trasslar just nu är ju analys av stora datamängder för andra syften. Då är det verksamhetsutveckling i fokus just nu. Och det kan vi ju inte köpa in, så att säga. Det måste vi ju göra själva. Det är ju våra verksamheter och det är våra behov. Och det är våra liksom, förvaltningschefer och kliniker som måste ställa frågan till datan för att få reda på rätt information. Vad är det jag vill ha reda på min avdelning? Vilka patientflöden har vi? Vilka kostnadsflöden har vi? Vad har vi för vårdkonsumtion? Allt det här måste ju... Där är ju vi som måste sätta agendan. Den är ju svår att köpa in, den tjänsten. Liksom. Men däremot så, det vi måste få hjälp med är ju själva hanteringen av datan. Det är ju inte alltid säkert att den kompetensen sitter, att vi sitter på den. Liksom. Utan där måste man ju få in kanske AI-kompetens, AI-forskare och data scientists och sådär. Sara? Ja, men jag tänker kroka i det där precis. För att det är ju som vi sa tidigt att vi är ju 21 regioner, vi är organiserade olika, vilket innebär att vi har lite olika förutsättningar. Och det är ju svårt att likrikta oss. Därför är det också svårt med någon off-the-shelf-produkt. Och det finns heller inte särskilt mycket som man direkt kan liksom applicera på sin egen data och få den här stora nyttan kanske. Utan det är vissa bitar kan man
ta hjälp av något som redan finns färdigt. Så därför tror jag ändå att vi måste lite gärna börja på uppfinna hjul, men försöka samarbeta där vi kan så att man kanske hjälps åt och gör ett hjul i några regioner, helt enkelt. Och jag tror också på det här, titta på vilka är de lågt hängande frukterna. Alltså att göra en ordentlig genomlysning av sin egen värld. Vad kan ge nytta för oss och vad ser vi skulle faktiskt... Ja, men att vi kan göra någon förändring som ger stor nytta i vår verksamhet och börja där och inte kanske sträcka sig allt för långt bort. För att då riskerar vi ju slösa ganska mycket pengar, tid, resurser och kanske inte kan visa då ledning, politiker etc. på den stora nyttan som det faktiskt kan vara. Vi måste ju få acceptansen. Mm. Louise? Jag vill bara poängtera det, att det är också väldigt viktigt att vi är delaktiga och sätter agendan i den... i de utvecklingsprojekt som hanterar till exempel delning av data, så här federerat lärande, syntetisk datagenerering, allt det som handlar om att vi på ett eller annat sätt ska förändra sjukvårdsdatan. Det pågår jättemånga sådana forskningsprojekt och det är jätteviktigt att det görs i samarbete med hälso- och sjukvårdsorganisationer. Jag vill bara kasta in det. Nu har några av er, bland annat du här på slutet, så har jag pratat om, och jag har nog också redan gjort det, låghängande frukter och börja där. Finns det metoder, processer för att liksom så här, hitta de låghängande frukterna? Vet man tillräckligt mycket om vad AI kan användas till och för att skapa idén om vad 17 ska vi kunna använda den här möjligheten till? Och när ska vi använda andra verktyg för att skapa den här informationsdrivna vården? Jag hugger micken direkt. Ja, men alltså det handlar ju precis som Louise säger, att vi måste ju, det är ju verksamheten vi måste fokusera på. Det är därifrån det måste komma. Och det behöver inte vara så komplext. Det är ju bara att man pratar med de aktörer som det berör. I Region Västerbotten gjorde vi det extremt enkelt. En workshop. En whiteboard med fyra rutor där det är liksom mycket patientnytta, lite patientnytta, svårt att göra, lätt att göra. Och så fick man skriva upp olika saker, sätta i rätt ruta. En klassisk fyrfältare. Exakt. Hur enkelt som helst. Vi hittade direkt vad verksamheten tyckte var viktigt och vad de trodde om det här. Sen tittade vi som kan inte bara verksamhet utan också kan lite grann av det tekniska. Är det här görbart? Har vi tillgång till den här datan så vi kan göra någonting? Ja, det har vi. Och då satsade vi på de bitarna. Så att man ska nog inte krångla till det allt för mycket utan ha fokus, gör det tillsammans med verksamheten. Då kommer man att hitta de nyttor som faktiskt också spelar någon roll. Och det är så ni vill jobba på CARE, nära kliniken och hitta dem. Kan du berätta, hur ser er process ut för att identifiera rätt användningsfall där vi kan applicera AI och få stor nytta? Så det, framförallt så måste idén komma från brukarna, liksom de som använder sig av och sen handlar det om att vi måste också se en riktig klinisk produkt, antingen samarbete med ett företag eller att vi själva ser att vi kan utveckla den piloten så att den kan testas i verkligheten. Mm. För det är ofta då man får reda på, lite filosofin är att vi har inte alla svaren utan vi provar mycket, samlar kunskap och därigenom fångar vi de saker som sen visar sig användningsbara i slutändan. Mm. Det jag skulle vilja lägga till är att ett problem vi har idag är att det finns AI som är kommersiellt gångbar i sjukvården och så finns AI som är nyttig för patient som inte är kommersiellt gångbar. Mm. Och den frågan skulle jag vilja se att man lyfter lite högre. Hur löser vi det? Vi samarbetar med en grupp från Österrike som har en organisation med ett antal statistiker som CE-märker sina algoritmer och sen levererar dem till hela Österrike. Österrike är ju ett litet land. Mm. Det är halva Sverige typ. Har du sett någonting från Österrike som Sverige skulle kunna kopiera det? Oh ja, vi har två projekt med dem. Så det ena är vanlig insulindosering, optimera insulin på avdelningar. Det andra är förebygga hjärtinfarkter på basen av journaldata som vi har. Så det är inga jätteavancerade algoritmer, men de är användbara och har visat sig vara nyttiga där. Mm. Och då vill vi pröva de här. Mm. Det låter bra. Vi pratade igår när vi samlades och hade ett litet försnack inför det här att det pratas för lite om risk kontra nytta här också med tekniken. Är det någon som vill hugga på den bollen? Ni hade ganska mycket att säga om det igår. Så att ja, jag har mycket åsikter.
Nej, men jag tror på riktigt att vi måste fundera på detta. För att, är det inte en större risk att vi inte använder all den information vi har om våra patienter för att förbättra vården? Idag pratas, man är ju väldigt rädd för att använda data, för att dela data. Och med all rätt, vi har, det är superviktiga lagar vi förhåller oss till. Men ibland kan det bli väldigt svartvitt. Att det finns en jätteliten minimal risk för att en region skulle bakvägen kunna identifiera en annan regions data om vi använder federerat lärande till exempel. Men inte den, inte nyttan större än risken i det fallet. Och där, det tycker jag vi pratar lite för lite om faktiskt. Ja. Vem är det som borde prata om det? Ja, det pratade vi också om jättemycket igår. Vi känner ju att det finns en splittrad ansvar här hos myndigheterna. Liksom. Vi pratar med Socialstyrelsen, med SKR och E-hälsomyndigheten och IMY, och vi får lite olika svar beroende på deras perspektiv. Liksom. Så vi tycker nog alla här att det borde finnas en bättre nationell styrning kring detta. Mm. Jag tog med mig ett dokument upp här, för det här är en väldigt bra... Den 12 september så gick Läkemedelsverket ut med en vägledning rörande användning av artificiell intelligens i svensk sjukvård. Hur många har läst den? Ja, men bra. Ändå några stycken. Bra. Snyggt. Är den bra? Den är konkret och den är viktig för oss hälso- och sjukvårdsorganisationer. Så någonstans är detta kanske början. Mm. Sara har ryckt mikrofonen. Ja, nej, men jag tänkte bara att, som tillägg, det är precis det att det är så många aktörer som har sin egen lilla pusselbit, och det skulle behövas ett samlat grepp, och då tänker jag lite mer från alltså Sveriges styrning, att försök få ett helhetsgrepp om det här och bjud in oss som kan verksamheten och förstår hur det här kan liksom nå hela vägen ända ut bedside bredvid liksom patienten där personalen står och jobbar, för det är ju det som är, jag tror alla svår drivkraft, men i alla fall kan jag prata för mig själv. Jag vill ju att det här ska göra gott för patienter som ligger i sängen. Mm. Det ska bli bättre vård, snabbare vård, och vi ska ha personal som inte går på knäna, utan att vi ska använda de här tekniken för att det ska bli bra för alla. Mm. Men då kan vi inte bli bromsad av att man är rädd för att det finns någon mikroskopisk chans att det skulle kunna hända någonting. Eller man blir rädd för att någon kan bli trampad på tårna, att en maskin gör mitt jobb. Jag som har massa högskolepoäng, ska nu en maskin göra det. Ja, det finns väldigt mycket sånt där. Ja. Men Ella, vad tänker du om risk kontra nyttodiskussionen? Ja, jag passar nog lite grann på frågan, för jag är inte tillräckligt kunnig om det hela. Men om jag bara får haka på det du säger också, att varför göra det komplicerat? Nyttan ligger i vården. Men det som jag imponeras av i Halland, att som binder ihop för att komma, det finns projekt. Det kommer från vården, man vill utveckla det, men man kanske fastnar på vägen där, för det är juridik och det är politik och det är pengar, resurser och teknik och arbetssätt, liksom våra arbetssätt. Men jag har hört lite från er om er i Halland tidigare, och att kunna binda ihop så både sjukvården och politiken, men ända från regiondirektören och ner, och sen så har industrin kopplat till detta i ett brett samarbete då med universitetet, med forskningen. Det är i alla fall en fantastiskt bra början som jag tror kan hjälpa om vi sitter på kammaren och försöker jobba med ett projekt, att få stöd och hjälp. Och så har ni en annan variant också som är... Mm. Ja, men det kanske behövs ett antal olika approacher här, ja, för att hitta... För då kan man ju börja lättare lägga upp riskerna och göra riskbedömningar. Mm. Och jag tror juridiken är ju inte att leka med. Den har jättestor betydelse vad vi gör. Mm. Och jag skulle nog säga, min erfarenhet, att ha industrin med och ha kopplingar till stora företag. Vad är deras agenda egentligen? Har de egen agenda i detta? Och vem äger vad? Äger jag mina data eller äger jag algoritmer? Eller ska de göra det? Och ska man göra en kommersiell produkt av det hela? Då börjar genast bli krångligt. Liksom. För att vi vill ju utveckla, gå ifrån det lilla projektet och kanske sprida det då till flera sjukhus eller till nationellt. Jag skulle vilja kroka i de där små projekten. Jag satt här igår och lyssnade på de här presentationerna. Innan jag började på iSweden så har jag en 20-årig karriär som teknikjournalist. Och jag satt här liksom med två känslor under gårdagen och de här presentationerna. Teknikjournalisten i mig häpna över liksom alla de här snygga lösningarna. Och fascinerade lösningar som använder smarta algoritmer och AI för att lösa riktiga problem i vården.
medborgaren Anders Storesson som liksom det här är en del ibland utav det svenska sjukvårdssystemet blir väldigt ledsen över att väldigt få utav de sakerna som visas upp faktiskt är implementerade i dagsläget. Det finns liksom så mycket som går att göra, så mycket som faktiskt görs. Vad är det som hindrar implementeringen och införandet utav det vi såg igår? Ja, vår erfarenhet med de projekt som vi har jobbat, vi har flera projekt i Region Västerbotten, men jag har varit involverad i två av dem och båda de får implementerade och används. Men det har varit svårt att nå fram och det har varit trögt och det har varit olika anledningar. Det ena är att vi var ganska tydliga med det vi har tagit fram vill vi ju säkerställa att det ska som sagt nå hela vägen fram till patienten. Det ska vara den här patientnyttan, det ska vara nyttigt för personalen och det ska vara hållbart över tid. Hur ska vi säkerställa att det här inte dör om ett år för att då byts det ut folk på IT och så vidare. Där har vi inte alla saker på plats, men det finns en tydlig plan för det. Så jag tror att det är en sak som man måste, redan när man börjar tänka på vad man vill åstadkomma, så måste man fundera på hur ska vi få det här att rulla sen? Vem ska supporta? Hur ska vi säkerställa att det här kan leva över tid? Så tänk på implementeringsfasen redan när ni drar igång. Absolut. Och här är det ju återigen, de flesta regioner vill ju inte äga och drifta såna här system eller produkter som det kan tänkas bli. Utan vi behöver ju verkligen ha näringslivet med oss som är intresserad och vill ta över och kanske kommersialisera där det går. Sen går det precis som Max säger, allt är ju inte kommersiellt gångbart och vissa saker måste man hitta andra lösningar för. Och det tror jag behöver en ordentlig diskussion i Sverige hur man hanterar de bitarna. Men mycket är ju också intressant ur ett kanske kommersiellt perspektiv och då behöver vi underlätta så att vi kan samarbeta med externa parter för att det här ska bli hållbart och också underlätta att vi kan dela med oss. Då kan ju alla användare få det på ett bra paketerat sätt. Då har vi plötsligt skapat den här off-the-shelf-produkten som vi så gärna vill dela med oss. Vi vill ju att nyttan ska nå så många som möjligt. Ja, Louise. Jag tror verkligen man måste särskilja vad det är man ska implementera för någonting här. Många av de exemplen vi hörde igår, anledningen till att de inte kanske har tagit fart eller implementerats är ju bristen på data. Nu kommer jag från en region som råkar ha koll på datan, men jag tror det är nog första steget för samtliga hälso- och sjukvårdsorganisationer att strukturera datan i ett datalager. För att annars får du aldrig något patientflöde, du får inget vårdflöde om du bara studerar data från en källa till exempel. Så jag vill bara tillägga det, att jag tror det kan vara en anledning också. Det är inte tekniken i sig, nej. Det är inte bristen på idéer, det är inte bristen på viljan, utan det är lite andra trassliga grejer, våra IT-system. Liksom. Vi hör det ganska ofta, juridik. Som du är inne på här, Louise, i alla de AI-projekt där vi är engagerade på olika sätt på i Sweden med de 120 drygt partner som vi har, att jag måste säga, tekniken är inte problemet. Datan däremot behöver man ofta ta ett rejält tag med. Man förväntar sig inte det när man går in i de här projekten. Databeredskapsarbete har jag lärt mig som begrepp. Det är både tungt och tråkigt, men ack så viktigt. Sara, du har ryckt en mycket. Ja, nej, men en annan sak som vi också har lärt oss just kring implementation och att det ska fungera, det är ju också det många säger i vården. När det kommer initiativ från, ja, nu raljerar jag, men liksom IT-avdelningen som har gjort någonting jättesmart, för man har kanske datan och man ser någonting, det här kan vi göra, och så kommer man och lägger det i knät på verksamheten, titta vad vi har, nu har vi gjort en smart AI-lösning eller en tekniklösning, varsågod, använd. Och det kanske inte alls är det man efterfrågar. Eller det är bra, men det blir så krångligt så att det går inte att använda på ett vettigt sätt. Då faller ju hela implementationen platt också. Så att, återigen, lite grann det vi pratade om från början. Man måste ju ha, verksamheten måste vara det som driver, så att säga. Vad är det som fungerar där och hur kan vi jobba tillsammans med det här? Då kommer man också lyckas bättre med implementationen. Fler av er har lyft behovet av att prata mer. Det behövs många olika samtal. Så jag tänkte höra, finns någon i publiken som har någonting som ni vill passa på att säga eller fråga panelen? Ja, det finns. Då gör vi så här. Jag springer med mikrofonen. Du säger vad du heter och varifrån du kommer och ställer din fråga. Ja, Olof Silver från Region Stockholm. Det finns väldigt många olika lösningar som man utvecklar parallellt. Hur vet man att man inte uppfinner samma hjul
på olika ställen samtidigt. Nationell samordning. Max ryckte en mikrofon, varsågod. Ja, jag tror inte man ska vara så orolig över det. För att även om de kanske ser olika ut på utanskriften så finns det skillnader. Och det ena kommer funka, det andra kommer inte funka. Och det kan vara en detalj som gör det. Men man måste våga pröva olika saker. Min största farhåga är den här standardiseringsnojan. När vi som jobbar i sjukvården, tydligen ska det se ut likadant ut på BIVA som på ortopeden, som på kardiologen, överallt. Fast vi jobbar helt olika. Det är vansinne. Vi borde kunna ha olika lösningar. Vi borde kunna. Det känns som att våra system är byggda för att IT ska kunna supporta oss oavsett var vi sitter. Istället för att vi ska kunna arbeta effektivt och sen få IT lära sig hur de olika systemen funkar. Men det är min... Någon annan tanke om risken att uppfinna hjulet på många ställen samtidigt? Ja, gud, det känner jag att den risken är ju överhängande. Det sker ju idag, tänker jag. Så det är klart att såna här samtal är superviktiga. Men jag vet inte, vi i Region Halland har bestämt oss för att vi ska öppet berätta om alla våra projekt. Så vi har precis liksom lanserat nya webbsidor där vi ska börja berätta om informationsdriven vård och våra projekt och vad vi lär oss. Och det är ju ett sätt, tänker jag. Nej, men jag håller med. Såna här initiativ är ju för att vi ska kunna dela med oss av vår kunskap och våra lärdomar för att inte slösa resurser att göra, alltså finna hjulet gång på gång på gång. Men ibland behöver ju också organisationer träna för att förstå hur funkar det här hos oss. För att man har ju sin egen data, sina egna databaser, sina egna organisatoriska problem. Så att till viss del tror jag aldrig att vi kommer att komma ifrån det, även om vi delar med oss. Även om vi kan få ge varandra algoritmer och så vidare, så kommer vi ändå behöva göra justeringar. Och det kan ju vara så enkelt som det Max säger, att vi har olika patientgrupper. Även om det är två ortopediska avdelningar så kanske man är specialist på ett sjukhus på en väldigt specifik patientgrupp, och den kommer ju att behöva annan typ av vård än på en annan avdelning, helt enkelt. Så att vi måste tänka att det är för patienten att det ska vara bra, och då måste det få vara vissa skillnader, och då kanske vi behöver uppfinna nästan likadana hjul. Jag påminner om namn och varifrån du kommer, och sen ställer vi frågan. Tack. Yes, jag heter Julia Sovillet och jag kommer från Sahlgrenska universitet, sjukhuset. Och en grej som jag har funderat jättemycket på och skulle jättegärna vilja höra era tankar kring är: hur kan vi säkerställa att vi som hälso- och sjukvårdssystemet använder och tillämpar AI på ett etiskt hållbart sätt? Då jag är säker på att vi alla vill att det ska vara jämnt och bra och hållbart, men det krävs aktivt liksom. Man måste göra någonting för att det ska bli så. Det blir inte så bara av slump. Så vad tror ni, vad kan vi göra för att se till att det blir så? Max? Vi forskar på det. Nej, men det är skämt. Alltså, det är det forskningen gör. Vi ska titta på nya saker. Vi ska utvärdera, vi ska vända och vrida och se vilka svagheter och styrkor det finns. Forskningen är ju en process där vi kritiserar varandras idéer och förhoppningsvis plockar fram någonting som är bra i slutändan. Så att jag tycker hela forskningsramverket i det här sammanhanget passar alldeles utmärkt. Det är gjort för det här. Och AI är ju en ny teknik, men gammal epidemiologisk kunskap fungerar alldeles utmärkt i de flesta sammanhang. Jag kan ju bli frustrerad när man ser... Häromdagen på LinkedIn läste jag något företag som lanserade någon fantastisk cancerdetektion, och så går man in och tittar på forskningen, så är det bara hittepå. Den artikeln fanns inte på riktigt. Det var ingen som hade granskat den, och underlaget var helt knäppt. De hade jämfört friska 20-åringar med 70-åriga cancerpatienter. Det är ju inte svårt att hitta. Det kan jag se när jag tittar på de här patienterna. Om jag sätter de två där, så kan jag se vem som är 70 år. Behöver jag ingen AI för. Så att, och det är liksom, forskningen ställer de här jobbiga frågorna. Vad funkar det här på riktigt? Är det här, och sen sker det, inte all forskning är bra. Jag har gjort en del så. men i grund och botten tror jag ändå där ska vi leta efter svaret.
Men jag vill bara flika in, jag, precis samma tanke, att forskningen är ju nyckeln till att titta på de här frågorna. Men man måste ju också förstå verksamheten. Som exempel kan jag berätta att ett av våra AI-projekt på intensivvårdsavdelningen, när vi då tittar på datat där, så är det ju väldigt skevt ur ett manligt-kvinnligt perspektiv. Vilket gör att vi får ju modeller som är superbra på att prediktera vårdtid, i det fallet också på män, men inte på kvinnor. För att 80% av patienterna är män. Och då kan man ju tänka, oj, det är ju jätteojämlikt, kan vi ha på det här viset? Men eftersom att vi visste det, vi är nära knutna till verksamheten, man tittar verkligen på sin data så man förstår, vad har vi för några fallgropar här? Vad finns det för etiska problem? Vad finns det någon jämställdhet, jämlikhet? Finns det andra saker i det hela? Så att vi vet vad vi hanterar för data. Och då kunde vi göra det. Med just den här prediktionen kunde vi titta på det och konstatera att vi vill ju att den största mängden patienter ska få den bästa prediktionen. Så det hade ju varit väldigt oetiskt av oss att jämna ut datan så det hade varit 50-50, för det hade ju inneburit att den största mängden patienter, män, skulle ha fått en sämre prediktion bara för att vi skulle ha någon typ av jämlikhetsperspektiv. Så att man måste liksom känna sin data, man måste förstå ur ett verksamhetsperspektiv också, annars kan man falla i sådana etiska fallgropar. Vi får låta det bli slutordet. Tack Sara, tack Ellen, tack Louise och tack Max. Thank you.